Ja, hej igen i rutan. Nu har vi ett nytt program på gång. Och idag kan jag berätta för er att det är riktig höjdare vi ska laga. Och det är nämligen så här att har man en kockamiddag som jag har ibland och bjuder på den här rätten, då blir det jubel. Oxsvansragu. Och då är det så här att jag har just brynt de här oxsvansarna, skurit dem i lederna, brynt dem ordentligt så de är fin färg runt omkring. Så här. Och nu ska jag ta upp dem. Och det här är ju en rätt som tar ganska lång tid att laga. Så att ja, det tar säkert 3 timmar. Köttet ska vara så där mjält och fint så det trillar av benen, va? Och det är ingen större fara att ge sig på det här faktiskt, för att det här blir ju bra. Det är så mycket kraft i den här rätten så att det blir gott. Jag lovar er. Då har jag brynt dem. Och då lägger jag i grönsakerna. I det här fallet selleri, lök, morötter, vitlök. Ska också brynas. Och det kommer att ta en stund. Så att då kan vi talas vid under tiden. Det var nämligen så här vid en kockamiddag jag gjorde i Göteborg på Sjömagasinet. Och det var en härlig blandning av matlagare. Bland annat hade jag Werner Vögeli där, hade rest ner från Stockholm. Och när man har en sån här kockmiddag så är det ju så att man, ja, det slängs ju lite saker omkring en lite grann. Och rätt vad det är under måltiden så får jag se, då sitter Werner Vögeli där. Och jag ser att tårarna rinner ner för kinderna på honom så här, tänkte jag. Herregud, är det jag eller någon annan? Erik Lallerstedt var med till exempel och Uffe Kappen och några till. Kan vara ganska grova i språket ibland. Och tänkte jag, är det någon som har sårat Werner, sagt någonting olämpligt? Så jag frågade lite försiktigt Werner. Så Werner sa, är det någon som har sagt någonting dumt? Och så pekade han i tallriken och grät. Ragun! Fantastiskt! Så att han började gråta för det var så gott. Och det är det så här att den här rätten, rätt lagad, är så god. Alltså om man gillar kött och mustighet och så vidare så är det här fantastiskt rätt. Då ska ni veta det också att jag brukar servera den med potatispuré med lite selleri och lite brynt smör i potatispurén. Det blir supergott. Mycket god sås. Skumma bort fett så mycket som möjligt. Så är det en hel njutning. Men jag jobbar på här så återkommer vi sen när det är dags att lägga i köttet. Svansarna ska i här nu och brösera. Mycket rödvin ska det vara. Så, då är det dags. Då har jag brynt på mina grönsaker här. Då nu lägger jag ner oxsvansen. Trycker ner den så här fint. Ja, jag är så sugen på detta, vad må ni tro alltså. Så jag förstår att Werner Vögeli satt och grät. Det är inte första gången som en känd kock sitter och gråter om man får någonting gott. Jag kan säga att mina första år i Frankrike när jag var nere, Svantesson och jag på våra resor, så kunde jag själv sitta ibland och jag har ju lätt för det där som ni vet med tårar. Och man fick någonsin sådär riktigt gott, sensationellt, helt otroligt. Jag vet en gång vi var och hälsade på det nya kökets skapare, Fernand Poin. Han levde inte när vi var där, han hade dött strax innan. Men hans fru, Madame Poin, hon satt och skrev sina handskrivna matsedlar med gåspenna varje dag på den här fina restaurangen i Vienne som heter La Pyramide. Vilken upplevelse. Det gäller att hålla rent och snyggt i köket. Nu häller vi på vatten. Nu ska det här täcka. Och där får vi ta lite mer då. Så. Stor gryta där.
räcker till ett regemente. Så. Och så rödvin. Rejält med rödvin. Minst en halv liter. Ja, jag kommer att få spe det. Och så tar vi lite färska lagerblad. Då har vi gott dem här på gården. Jag tar i allihop. Jag älskar lagerblad. Jag tycker om den här smaken. Vitpepparkorn. Ja, rejält. Nästan en halv matsked säger vi. Lite salt kan vi ta i. Så. Det får jag nog salta mer sen. Och sen så ska jag ta timjan, färsk timjan. Lägga i. Ja, det ger ett klick sådär. Så. Får vi den här. Ja, det luktar gott. Fantastiska smaken. Så. Så där. Då är det klart. Så, och så locket på. Nu ska det här koka 2,5-3 timmar. Sjuda, fint. Och aldrig stormkoka. Och så får jag spe lite vatten då och då, va. Men då är det på. Då återkommer vi. När det är dags. Jag gör ingen potatismos i det här utan... ni vet ju vad jag menar när jag säger det, att det är det godaste till alltså. Sen kan man ha pressad potatis, sen kan man ha vanlig kokpotatis också. Ris, jag är tveksam. Det här är ja, kanske lite potatisgratäng. Why not? Ja, vi får se. Grytan kokar. Ja, kära matvänner, då är det så här att nu är min oxsvansragu klar. Jag har lagt upp den i den här grytan och plockat, silat av såsen. Och sen har jag brynt rimmade flästtärningar, ganska grovskurna, smålök och champinjoner och lagt i också dessutom. Och nu smakar det här helt fantastiskt. Det tar ju tid, va? Det är som man kallar för långkoka är långkok. Och nu är den här köttet mör och fin. Och då är det så här att till det här så vill jag, om ni lagar det här, att ni serverar potatispuré. Kokpotatis kan man ta. Eller potatis med selleri. Man gör selleripotatismos. Eller pressa potatis. Så är det med det. Och nu ska jag smaka av det här, förstår ni. Och nu ska det här vara så mört så man kan äta. Ja. Man kan äta med sked. På tal om det, tycker jag, det goda sättet att äta oxsvansragu, det är med nybakad varm baguette som man kan doppa i såsen. Oj, det är ändå godare. Mm. Gott med rimmad fläsk. Och så är det så här, att när du köper oxsvansarna, ta då den yttersta på spetsen där. Och ni köper några stycken, koka en buljong på det, bryn det ordentligt, koka en buljong på det. Så får ni en underbar grund till pepparsås eller rödvinsås eller vad ni har. Men, eller vad ni vill göra rättare sagt. En rödvinsås, om ni vill göra det, då är det en fantastisk grund. Så är det, och då säger vi så här att fortsätt prenumerera. Och ses vi snart igen.